2014 års Guldbagge för bästa film har tilldelats Turist! Filmen Turist nominerades till en Golden Globe i år och blev utvald som Sveriges Oscarsbidrag. Hela teamet. Gud, vilken otrolig ära. Det är lite chockartat. Vi är faktiskt väldigt omtumlade. Jag skulle vilja göra det här rätt och faktiskt verkligen tacka. Först och främst vill jag verkligen tacka regissören Ruben. Tack. Jag vill tacka för ett samtal som pågått i 10 år som är exakt lika stimulerande och roligt och jobbigt så som när vi började för 10 år sedan. Jag vill tacka dig för att du har sån envishet och skapa vitalitet, inte bara i det livet som vi lever precis varje dag, men också i det område som vi alla jobbar med. Jag vill tacka Marie Kjellson och Filippo Bär som vi har producerat den här tillsammans, och Marie, utan dig hade det här aldrig gått. Och jag skulle också vilja tacka faktiskt Göteborg och Filmhögskolan där, som var en otroligt viktig del för oss. Och jag vill tacka den här evige Kalle Boman. Tack för att du alltid stannar kvar allra sist när de riktigt viktiga besluten ska tas. Jag vill tacka Svenska Filminstitutet och Film i Väst som har haft förtroendet för oss. Och jag vill tacka Roy och Studio 24. Och jag vill också tacka alla övriga nominerade här. Och sen till sist vill jag tacka Fiona. Tack för alla smarta saker som du säger och gör. Och jag vill hälsa till Nora och Frank hemma. Jag älskar er. Jag vill börja med att tacka Ruben och Erik för de här 10 åren och för att jag står här idag. Ni har lärt mig allt jag kan. Jag vill tacka 2 personer i teamet som ger mig extremt mycket kraft. Katja Wik, rollsättare och regissör. Du inspirerar mig. Sofia Aspeheim, vår fantastiska linjeproducent. Utan ditt stöd hade det här inte gått. Det är ett teamarbete. Det är verkligen ett teamarbete i den här filmen. Tack så hemskt mycket.